det här är Pierre Körna, nyårsspecial, och vi skjuter raketen. Så här kommer den. Här kommer en raket. Jävlar vilken bamse. Här är sista nyårsspecialen. Sista Pierre Körna på säsongen. Farmor pratar i bakgrunden. Ni behöver kan skruva ner volymen när ni hör det. Det här kommer bli lite längre Pierre Körna än förra året. Förra året hade jag dålig med batteri minne. Men i år kommer det inte bli så. Här ser ni mig själv. Hallå, jättekul. Jag tror inte att det syns så bra, men spelar roll. Hur som helst. Här skjuter vi raketer för fullt. Spelar roll. Ja, jag spelar roll. Ni, jag kan hur som helst meddela ni som har följt mig på kanalen här. Kommer veta att jag kommer att skaffa en ny och egen eller ny intro till Pierre Körna. Frågesporten har som sagt läckt ut och nu väntar vi bara på att pappa där borta ska ladda upp med nya raketer. Ska vi se, vill farmor bli intervjuad? Nej, vill hon inte. Ja, jag spelar då. Ska vi se om vi kan få en jävligt bra bild här. Backa lite. Och geniet puttar på där borta. Ja, vi kan väl prata om något annat så länge. För det verkar ta ett tag och skala av alla raketerna. Eller så kör vi in trots förresten för det här vi aldrig. Det är Pierre Körna, det är Pierre Körna, Jay. Och det där är sista gången ni hörde det gamla introt. För nu, 1 januari, alltså imorgon, så kommer det en ny intro. Och nu har farsan tänt på er igen, pappa. Där ser ni, nu får ni... Håll i hatten, gänget! Sjukt! Riktigt sjuka och fina raketer det där, då. Ja, då blir det där nästa. Vi har köpt 6-pack, så det här är typ den tredje. Skjuter 6. Gick ut lite tidigare, för här på kullen brukar det vara en massa jävla fullisar och så vid 12. Så vi brukar gå ut lite tidigare, typ. Så att vi får vara i frid. Då ska vi tända på nästa. Lite tomteblått och så kommer också. Och så. Ni firar in det nya året tillsammans med mig, Pierre. På min kanal. Ja, ni kan gärna skriva ner i chatten vad ni har för nyårslöfte eller så. Eller så är det kanske privat eller så. Ni får välja själva. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om allt kul vi har här på kanalen. Det här är det sista videoklippet innan, innan imorgon då typ. Men sen så kommer vi göra ett litet uppehåll senare. Kanske i, jag sänder ju nästan, försöker sända varannan vecka Pierre Körna. Så jag kanske gör ett uppehåll i februari någon gång. Eller så. Men nu så kommer nästa raket. Där borta ser ni att det börjar framma lite. Pappa springer. Runner. Ser vi. Wow! Den du! Den brinner länge. Förbered vi nästa raket. Förra året vi kom ihåg att det var inte sån här väntan. Men i år måste det är en ny design på raketen. Så man måste skala av en säkringsgrej på den. Så att det kan ta en liten stund. Det brukar ta typ en minut att skala av den där. Sen så lite, ska vi ha lite typ tomteblås och så här också innan vi säger hej då för i år. Eller i år, vi ses imorgon igen. 1 januari. Hoppas att ni är med mig på kanalen då. Jag tänkte planera och släppa det ungefär på morgonen. Så vill ni fortfarande skriva frågor till Pierre Körna, skynda er. För här vid 12-slaget, eller vi kan säga vid klockan 1 i natt. Då gör jag i ordning förbereder till Pierre Körna imorgon. Så klockan 1 i natt, som inte blir imorgon då, utan som blir idag. Jag spelar roll. Klockan 1 i natt, hur som helst, stänger vi slussarna frågorna för nästa säsongs första avsnitt, hur som helst. Här kommer raketen! Raket nummer 4. Wow! Spiralen alltså. Gammal klassiker. Det är typ monster...
De kallas typ som monsters eller något, raketerna. Så det är ganska coola raketer ändå. Jag står lite, egentligen står jag lite för nära för avståndet för raketerna nu tror jag. Eller det är nog bara zoomen som är lite galen just nu. Egentligen ska jag filma med min mobil. Men ni märker kanske på mina senaste videoklipp att det blir lite laggigt. Eller så, man rösten följer inte med munnen liksom. Men med min nya nu så det är ingen kamera, så nu filmar jag med paddan. För den kameran är lite vettigare. Det har jag gjort på mitt senaste här också på frågesporten. Kan vi få se mig igen? Lite grann. Nej, mig vill ni nog inte se. Nu firar vi av nästa raket när som helst. Och det är nog raket nummer 5. Och på den sista raketen så kommer jag ska ge ett gott nytt år. Och jag spelar av. Det har jag ju typ redan gjort. Men lite extra då. Nu går han framåt för att tända på de sista raketerna. Klockan är typ 11:30 nu när han får ta på raketerna. Så egentligen är det ju 12-slaget. Vi brukade. Men i år, ni som precis satte på videoklippet. Eller spolade förbi för att ni inte ville se på det. Just i år så blev det inte så. Det var för att här brukar det vara så många, det brukar vara fulla människor som står och skjuter. Och då vill vi helst inte stå. Så då står vi istället själva innan. Men nu ska jag inte babbla mer, för här kommer raketen! Wow. Det är alltid lite olika raketer. Hur som helst, här är nästa, sjätte och sista raketen. Så då ska vi köra ett extra varmt gott nytt år. Vi får se ifall hela gänget vill vara med. Eller ifall det bara blir jag själv och pappa. Eller om det bara blir jag kanske. Pappa kanske inte vill önska gott nytt år. Det är nog min YouTube. Eller det är min YouTube-kanal. Så jag tror inte det. Okej, nu förbereder den raketen där nere. Borde snart bli. Förresten, om ni vill veta lite mer. Veta lite mer. Se lite fler bilder och så. Så kan ni kolla på min Instagram-kanal. Pierre Appelqvist med små bokstäver och ihopsatt. Nu, mina damer och herrar. Kör vi snart igång den sista raketen för i år tror jag. Att det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej. Pappa, hur många raketer är kvar? Är det sista? Okej, det var sista. Ja, då firar vi. Du, jag tänkte önska mina YouTube-fans gott nytt år. Vill du säga det ihop med mig, eller? Nu när du har futtat på att du springer hit. Ja, så du futtar på och sen springer du hit. Och sen när raketen smäller på himlen så säger vi gott nytt år, liksom typ. Ja, vi behöver snacka ihop oss lite snabbt. Hoppas inte att det störde er i videon. Typ. Och där borta smäller de lite också just nu. Kan du se lite innan på mig? Spring den i spring! Gott nytt år! Tack så mycket gänget, YouTube-channel! Och tack så mycket för att ni har kollat i år. Här har ni lite extra. Lite extra. Pang, pang, pang. Där uppe. Pang, bang, bang, bang. Bang, bang. Lite extra show som inte just jag har gjort, men som vissa andra bjuder på, mina vänner typ. Då ska vi se, då ska vi köra lite tomteblås också, några stycken. Kanske inte är så stort i just videon, men hur som helst. Men då går vi ner oss mot gatan när vi ska köra tomteblås, för det är för farligt att ha här uppe. Ha, har du fixat med tomteblåsen då? Nu kör vi här. Ska vi köra lite tomteblås nu innan vi säger hej då. Ni är här på YouTube-channeln. Kul att ni har hängt med oss det här året. Som har varit. Min assistent. Eller den som räcker mig saker och ting. Är min kära farmor just nu. Faktiskt som jag skulle betalt faktiskt. För hon är jättebra som assistent faktiskt. Vill ha betalt. Betala assistent.
Nej. Ja, ja. Då så. Då är det dags. Jag vet inte om ni ser någon skillnad. Jag försökte reglera ljuset lite grann så att det syns bättre. Då så. Är det dags. För, kan du hålla upp här? För den håller, de håller på att ramla ut. Så. Bra, sätt ner den. Sätt ner den rakt ner. Då. Perfekt. Då kör vi en sista innan vi säger adjö. Vill du ha en sån lång test? Nej, jag tar de korta. Vi slösar oss på de långa. Då ska vi se här. Kan jag hålla den? Kan du hålla rakt ner där bara? Nu tar min pappa filmandet så det kan bli lite gaffigt kanske. Eller så, vet inte. Då så! Och där såg ni vad som hände då, det vill säga ingenting. Min son prövar med tändstickan nummer 2. Det är som sagt var nyår, men vi kanske är framme vid 13 helgen innan han får fot på den här. Jo, där kom det. Från oss alla till er alla, ett riktigt gott nytt år och god jul. Lite för sent för det, men ändå. Riktigt gott nytt år 2016. Skriv i chatten era nyårslöfte om ni vill, eller om det är för privat, skit i det. Det här var allt från mig idag tror jag, hur som helst bestämt. Ni får ha det så himla bra, lite längre videoklipp än vad det skulle blivit nu, men spelar roll. Tack så mycket för att ni har kollat. Vi syns. Det är Pjörkörna, det är Pjörkörna. Jay, och det var sista gången ni hörde gamla introt. Hej då!